سلامات كم يكنيكم من مساهم زلخو هاجري لما أنتي سفنسكا فرتيجينيا تايلاند زبل نزل ربز حجزنا قالاتن بلاد حساباتن بوانك أشورين بتبني لنا قبلنا كلنا ترزق بومكتال. Jag vill lära mig svenska. Jag vill lära mig svenska. ቋንቋ ሾረን ከመሃር ይደሊ Jag är nyfiken. Jag är nyfiken. أنا كل كفلت زدلي وين ما هرفت فلت زلني وين بزح حتى تسبع. Jag är orolig. Jag är orolig. أنا تشائلة ويتجني قاله. Jag är ledsen. Jag är ledsen. أنا حزين له ويحزين له. Min hud kliar. Min hud kliar. إذا ويحخن له. Kan du tala långsammare? Kan du tala långsammare? كأسيل كاك تزارب تخيل دا وكأسيل كيك تزارب تخيل دا مخليتي يتعطى. Vad menar du? Vad menar du? Inte malet kaju. Oj, inte malet kju. Kan du förklara mer? Kan du förklara mer? كتقلت اللي تخيل دا وكتقلت اللي تخيل دا. Jag förstår inte vad du menar. Jag förstår inte vad du menar. أيتردد أن أنتي مالت كيو. وي أيتردد أن أنتي مالت كيو. Vad betyder det? Vad betyder det? أنتي مالت يو. Jag mår inte bra. Jag mår inte bra. صبوا يسمعنا نزلا. Vad har hänt? Vad har hänt? Taggat emot. Kan du beskriva hur du mår? Kan du beskriva hur du mår? كم يسمعك خمسة لو كتقلت صوت خلده وي كم يسمعك خمسة لو كتقلت يرى. Jag har ont i hela kroppen. Jag har ont i hela kroppen. أمولو أكلاتك أنزا يسمعنا له. Kan du gapa? Kan du gapa? أفكا ها كتب له تخيل وي أفكي ها كتب له تخيل. Hur känns det? Hur känns det? كم يالله سمعتك ويسمعتك وي كم يسمعك له. Det känns inte bra. Det känns inte bra. Vad يسمعنا نزلا. Hur länge har du varit sjuk? Hur länge har du varit sjuk? كندي جزيجر كالله كاب تحمم وكندي جزيجر كالله كاب تحمي. Jag har varit sjuk i 3 dagar. Jag har varit sjuk i 3 dagar. كاب زحمم سلسة معرت جيرة. Röker du? Röker du? تتكخ ديخا ويتتكخ ديخا. Jag röker inte. Jag röker inte. Ättekخني. En servitör. En servitör. أساسي waiter. En servitris. En servitris. أساسيت waitress. Han jobbar som servitör. Han jobbar som servitör. نسو كم أساسي كوينو يسرح. Hon jobbar som servitris. Hon jobbar som servitris. نسا كم أساسي كوينات تسرح. Hej! Hur kan jag hjälpa er? Hej! Hur kan jag hjälpa er? سلام. تاك حجزكم. ويبخميك حجزكم.
Jag skulle vilja ha ett glas vin. Jag skulle vilja ha ett glas vin. حنت بكير واين مدلخو. Tycker du om vin? Tycker du om vin? Wine تفت då? Wine تفت då? En kopp kaffe, tack. En kopp kaffe, tack. حنت بون يغني لي. Vill du dricka kaffe eller te? Vill du dricka kaffe eller te? بون ولا شاي تستدلي ويتستي تدلي. Jag är törstig. Jag är törstig. تسمي الله. Vad vill ni äta? Vad vill ni äta? انت اكتب العتلليو. Jag är mätt. Jag är mätt. تسجيب الله. Jag vill äta en hamburgare. Jag vill äta en hamburgare. Hant hamburger kväll dele. Jag har redan ätit. Jag har redan ätit. Dröbbel jag är. Jag är inte hungrig. Jag är inte hungrig. Ait omahon Allah. Kan jag få en meny? Kan jag få en meny? زرزر عينات مقبي كتم تصلي تخلده ويتخلده. Hur bokar man tid? Hur bokar man tid? كم يجيك قطر يتحس وكم يجيرو سب قطر يحس. Hur är vädret idag? Hur är vädret idag? كم يالو كنا تتعيرلو. Det är soligt idag. Det är soligt idag. لو متصحي كوالي ويت لو متصحي. Det är kallt idag. Det är kallt idag. لو مزحل الله ويقر الله. När kommer bussen? När kommer bussen? Maskt med till autobus. Den kommer om 5 minuter. Den kommer om 5 minuter. Det här har måste jag med till. Vänta på mig. Jag är tillbaka om 1 minut. Vänta på mig. Jag är tillbaka om 1 minut. تتبعني. Det här hade jag kunnat läsa. Kan vi sitta här i 10 minuter? Kan vi sitta här i 10 minuter? نحن مش هذا أبزكوف كنبل لخدا ويكنبل ده. Man får inte röka här. Man får inte röka här. أبزمت كخايف كأني. Man får inte cykla här. Man får inte cykla här. أبزي مشكلة مزورة في كأني. Man får inte äta här. Man får inte äta här. أبزي مبلع مقباي في كأني. Man får inte använda mobiltelefon här. Man får inte använda mobiltelefon här. أبزي telefon متكامل يفكرني. Ursäkta, får jag dricka här? Ursäkta, får jag dricka här? Jag rätta. أبزي كوينك ستي يفكرني. ويفكرني. Jag har tappat bort mitt pass. Jag har tappat bort mitt pass. Passportet är inte fynni och jag tvär. Har du gjort förlustanmälan till polisen? Har du gjort polisanmälan till polisen? نبرت كم استفاكا نبوليسا ملكت كدو ويا ملكت كدو. Hej, jag vill göra förlustanmälan. Hej, jag vill göra förlustanmälan. Salam, نبرت كم استفاكا أني كملك الدالي. Ursäkta, är det kö? Ursäkta, är det kö? Jag rätta, riggar du? När tappade du bort ditt pass? När tappade du bort ditt pass? ما صار في خير باسبورت خا وي باسبورت خي. Jag minns inte. Jag minns inte. أيذكروني. Vad har du för adress? Vad har du för adress? أبي adress شخا وي adress شخي. Vad har du för telefonnummer? Vad har du för telefonnummer?
ቁጽር telefonka ወይ ቁጽር telefonki ክንደይ Jag vill ansöka om ett nytt pass. Jag vill ansöka om ett nytt pass. حدش passport كملك الدليل. Hur lång tid tar det att få ett nytt pass? Hur lång tid tar det att få ett nytt pass? Kan det existe حدش passport كملك